Jag ska skriva polynomet i faktorform. Jag ser om jag ser någon enkel faktorisering, men det gör jag inte. Så jag får faktorisera med PQ-formen genom att först hitta nollställen. Så jag skriver upp x upphöjt till 2 plus 6x plus 5 och sätter det lika med 0. Och sen då löser jag den här ekvationen. Plus 6, det blir minus 3 där då, halva koefficienten före x med ombytt tecken. Plus minus 3 i kvadrat. Ta bort 5. 3 i kvadrat är 9. 9 minus 5 det är 4. Så jag får att x är lika med minus 3. Plus minus kvadratroten ur 4. Kvadratroten ur 4 är 2. Så x är lika med minus 3 plus minus 2. Så den första lösningen x1 är minus 3 minus 2 som är minus 5. Och den andra minus 3 plus 2 som är minus 1. Så p av x är lika med två stycken parenteser så här. Där den första parentesen ska bli 0 när x är lika med minus 5. Så det blir x plus 5. Och den andra ska bli 0 när x är lika med minus 1. Alltså får vi lägga till en etta. Minus 1 plus 1, det blir ju 0. Så där har jag min faktorisering.